Det känns ju lite märkligt att vara tillbaka. Det känns ungefär som tiden har stått still. Man märker att det här programmet spelar roll för människor. Familjen kan sitta och se tv-program som är lite spännande och inte mördad. Och det är sällsynt. Ja, när jag allra första gången kom till Forte och fick se den här stora stenhögen mitt ute i havet där, och tänkte jag, vad är det här? Varför har de gjort den här borgen? A lot of things I don't know, but I'm very pleased to see the old friends that we have here and also a lot of new friends. 1700-talet går mot sitt slut. Napoleon strävar efter att utvidga det franska territoriet. England bjuder hårt motstånd till sjöss och Napoleon är bekymrad. Den viktiga handelsstaden Rochefort visar sig vara en svag punkt. Det ligger visserligen starka befästningar på de båda öarna Ile och Ile d'Oléron. Men kanonerna här har inte tillräcklig räckvidd. Engelsmännen kan obehindrat segla in mot den försvarslösa staden. Napoleon är ursinnig och beslutar att det ska byggas en ny befästning mitt i inloppet. Det visar sig bli mer komplicerat än beräknat. Det finns inga naturliga förutsättningar för att bygga ett fort just här, flera sjömil ut i Biscayabukten där havet är 15-20 meter djupt. All byggmassa som transporteras ut tar tidvattnet tillbaka. Det tar nästan 10 år bara att bygga ett fundament som håller. Först 30 år senare står fortet färdigt. Vid det laget har man uppfunnit bättre kanoner som mer än väl försvarar inloppet. Och Fort Boyard, som skulle bli den ultimata befästningen, kom alltså aldrig i bruk. I över 100 år står fortet tomt. Det enda som hörs är havets brus och måsarnas skräp. Ända fram till för 10 år sedan, då någon fick en fantastisk idé. So here you are on the terrace, the real terrace of Fort Boyard, the real one that you can see. Just a few things has been arranged there. So we made a lot of studies of the sea around with the meteo and all the system that we could have, because you cannot arrive at the stairs even if you see that on the on the title sequence of the program. So we had this platform system to be able to accede with the boat, and it took quite a long time to build everything, quite 2 years. So we started the first exploitation and the first shooting on the fort was in 1990 with the opening of TV4. Ett år dessförinnan hade arbetet med att bygga om det gamla fortet till en modern TV-studio påbörjats. And we had several months of work, hard work, just to take out all the bird shit, I would say. There were tons and tons, and all the stairs were non-practicable just because it was completely sliding. And we had to close all the windows, all the opening of the fort, and then built months after months all the technique that we don't see there, all the electricity system with engines, all the water to bring everything there, because there's no electricity, no power, no water, nothing. We are so far from the continent. När jag tog beslutet att sluta med åka skidor så hade jag nått alla de mål jag hade satt upp med mitt skidåkande. Jag hade vunnit alla de guldmedaljer jag hade tänkt, och
helt plötsligt så började jag ifrågasätta vad är det som gör att jag ska ha ännu fler medaljer från OS och VM och sådär. Ett guld till mer eller mindre vad det skulle tjäna till. För jag visste ju hur högt pris jag var tvungen att betala för att kunna få fler. Då väl förslaget kom från Jan Zachrisson som var nöjeschef på TV4 då så trodde jag nästan att han hade ringt fel då. Han ringde och frågade om jag skulle vilja bli programledare för ett tv-program som heter Fångarna på Forte och som låg i Frankrike och sådär. Jag sa att jag var skidåkare och ingen programledare i princip. Det är dags för första stället! Du är passepartout? Oui. Okej. Okay. Ja, hej och välkomna. Hej! Hur har du fått tag på några lag? Ja! Som har tagit ut någon som ska upp till tornet och som ska simma och sådär. Jag tror vi bestämde att Christer skulle upp till tornet för okay. Han är smartast. Och sen kan ju du ibland skoja. Ja, jag har ju fått göra det här så många gånger. Så kanske vi känner det känns Agneta. Det är Gunne, inte Dvärg som gör det. Nej, det är Gunne som gör det. Agneta, varsågod. Nu får du dra det. Nej, inte första gången. Ja, men då vet du vad Gunne, då kommer jag göra så här. Ja, men gå in, ta god tid på er. Jag vänder på den där efter ett tag. Ja, men ni får gärna. Då har du gjort det för sista gången. Ja, precis. A desert road from Vegas to nowhere. Someplace better than where you've been. Vi går upp vid sjutiden i år eftersom tidvattnet är så. Det är mycket beroende på tidvattnet och det har att göra med vilken tid man är ute på under sommaren. För första året kom jag ihåg, då gick vi upp vid 16:30. Och sen åker man ut med den där båten. Det är en väldig massa pussande på morgonen för första. Och det vet jag att de flesta svenskar tycker är jättejobbigt. Vi diskuterar det varje morgon. Åh, nu ska vi hälsa och pussa på kind. Och då står det en 25 fransmän uppradade där och så ska man hälsa på alla. Fast i år har jag börjat sträcka fram handen, för det här är ett svenskt sätt att hälsa. Nu hälsar jag med handen. Och det köper vissa. Och sen är det några man känner lite bättre då som man jobbar med första året också, så man kan pussa lite grann. En inspelningsdag på fortet är ett under av effektivitet. Men det krävs improvisationer och flexibilitet. För riktigt vad deltagarna kommer att ta sig till vet man aldrig. Tu rentres sur la L6, je fais ça, le gros plan il est là, tu vois. Logiquement, maintenant, il n'y a pas de logique dans ce genre de truc, donc s'il tourne, on verra. D'accord ? Donc c'est cellule à risque. Jag glömmer aldrig, tror jag, kommer väl förmodligen aldrig att göra det. Den första gången då vi hade verkligen kört det här första programmet och jag stod uppe hos Stig Ossian i tornet där och vi skulle göra en avslutning på hela det här första programmet. Och det bara tjorva ihop sig upp i huvudet på mig. Jag kommer inte ihåg vilken som hade varit i vilken cell och hur det hade gått och pengarna hade jag glömt och hur mycket de hade fått och allt var som jättekaos. Så då fick jag verkligen nytta av Stig Ossians enorma erfarenhet. Och till råga på allt så sa de här kamerakillarna att nu måste du sätta det här direkt. Vi har 10 minuters på så det tidvattnet borta och då hinner vi inte hem. För en ung och grön som mig i det läget, det var ju då jättejobbigt som man får höra det där. Så då sa Stig Ossian, nu tar vi 10 minuter av dem och går igenom vad som har hänt och sen sätter vi den på en tagning det sista vi gör. Och det gjorde vi faktiskt. Men utan hans erfarenhet där så hade jag nog fortfarande suttit i tornen och funderat på det där. Det viktiga med en gåta är ju inte att kunna vad svaret är. Utan det roliga med en gåta är att man får höra den. Och så sitter man och funderar på vad det kan vara och så kan man den inte. Men så får man svaret och då känner man, ja men det där var ju en bra gåta. Och det är väl så alla årtusendens gåtkonstruktörer har tänkt. Det finns många myter om vem fader Fora egentligen var. Det påstås bland annat att han en gång i tiden satt fängslad på fortet. Eller så är han helt enkelt uppkallad efter den närbelägna fiskebyn Fora. Jag har fått ett morrhår från en tiger. Den fantastiska Monique som finns med här på fortet. Nu ska du stoppa ett tigermorrhår i gåtboken och själv välja ditt öde. Jag tror jag tar den på den här sidan frågan. Jaha, så. Det kommer att komplicera det här, men varför ska inte du också få göra det svårare? Ja, jag stoppar bara ner den här. Jag stoppar bara ner. Men du får inte bäsa upp gåtboken, för jag tänker inte låta någon kommande tävlande ha sett någon gåta i den. Så det är så.